Hallå och välkomna ska ni vara till en ny Let's Play. Det här är typ andra gången jag försöker spela in den, för jag såg att jag spelar inte in spelljudet. Ja, ska vi ta det. Jag gjorde en video i alla fall tidigare som pratade om typ så här köra 1 timmes avsnitt ja, det blir lite kaos för den spelas inte heller in med spelljudet, men jag får lösa det på något sätt. 1 timmes avsnitt och jag tänkte jag börjar spela in någonting och så får jag se helt enkelt om ni vill se 1 timmes Let's Play avsnitt en gång i veckan. För då har jag denna och kan slänga upp sen. Kanske jag spelar färdigt och Super Mario Bros 3 hacket, men den här kommer i så fall efter den då. Och då kanske jag kör typ 20 minuters avsnitt på den Super Mario grejen, bara för att hålla den konsistent med alla de andra avsnitten typ. Och då tänkte jag att det här är ett spel som jag faktiskt har velat spela på kanalen ganska länge, men har varit lite rädd för att göra det, bara för att det är mycket voice acting i det här spelet, och då är jag rädd för att liksom så här, det kanske inte funkar på Let's Plays, men jag tänker vi testar och kör ändå. Jag har ändå sett streams och grejer på det här och liksom det funkar, så att men i alla fall Broken Sword, lite kort information, jag tror detta i förra inspelningen också, men Broken Sword är ju en point and click spelserie som kom av Revolution Software. 96 kom detta ut och är det första spelet av Shadow of the Templars. Det här är Director's Cut, som är en förbättrad version av originala spelet som kom 96 då. Jag tror den här kom ut typ 2010 kanske, någonstans där. Istället för typ pixelgrafik och sånt där, så är det lite mer åt det målade typ pixelgrafik typ. Ja, ni får se sen. Lite annat nytt också. Introt är lite nytt också. Så vi kör helt enkelt. Paris, city of love, romance and dreams. So they say. I used to say it too, but ever since that day of the murder, I've always associated my beloved Paris with death. Ett helt annat intro här i jämförelse med originala Broken Sword, för då är det egentligen huvudkaraktären George Stobart som man spelar, som säger någonting i stil med typ så här Paris in the Falls. Och sen så typ det är som att han tittar tillbaka på sin upplevelse som han hade i Paris. Så det här är ett point and click spel helt enkelt. Det finns lite pussel. Jag har klarat det här spelet en gång i tiden, men det är nästan 10 år sedan som jag klarade av det. Så att jag kommer att fastna upp på saker. Det finns ett hintsystem som men jag har faktiskt länge velat spela det både på kanalen, men även spela om det här spelet en gång till, för att det var så pass länge sedan och jag har goda minnen av spelet också, så att, och då kanske vi tar oss an sen 2:an och 5:an, inte 3 och 4, för jag tyckte inte om de spelen. Collard, get your ass over to the Palais Royal now. You got an interview with Pierre Carchon. Yes, the Pierre Carchon. No photos, so leave your gear at home. He asked for you personally. Don't ask me why. Anyhow, this could be big, so if he makes a pass, don't forget. Just smile, say yes, and keep taking notes. So charming and so very apt. Pierre Carchon was a media king, a national hero, and one of the most infamous adulterers in Europe. He and his wife Imelda were just one step down from royalty. Whoa, I hate mimes, but unless you humor them, they don't go away. De är så oförutsägbara, och det kommer vi snart se. Here I was, the palace of the media king and the ice queen. I pressed the doorbell and set in motion a chain of events which would change my life forever.
Yes? What is it? Madame, my name is Nico Collard. I'm here to see Monsieur Carchon. Come up. We're on the first floor. Madame Carchon, it's a pleasure to meet you. Yes, I'm sure. The Ice Queen was certainly living up to her reputation. Man kan se lite i animationerna att det är lite gammalt spelare. Will you be staying for the interview? Mademoiselle, I know little of my husband's business affairs, and I care even less. I certainly have no intention of watching him pore over yet another pretty little journalist. Pretty? You're too kind, madame. Oh. Nej men usch. The talented and very beautiful Mademoiselle Collard. Such a pleasure to meet you. Det är ju en viss skillnad mellan den här grafiken och den här I'm grafiken. sure you are. Call me Pierre, please. But I do not flatter you idly. I was a friend of your father. He was a great man. My father, he never mentioned. He and I were very close. And then his death. So tragic. I must... Imelda, your damned cat's in my study again. Another Ming vase, I suppose. Excuse me for one moment, my dear girl. Nej, vänta. Spring inte och kolla. You journalists are getting younger each För jag vet year. vad som hände här i början. Perhaps it's the rest of the world getting older, madame. Ja, som sagt. That was no cat. Han skulle inte kollat. What? Usch. Monsieur Bort med Carchon. han. Vi har ritat kryss på honom. Nej men. Hemskt. He's dead. I must call the police. Please. You'd better stay here. There was a man. It was the mime. Do you think he... Well, I believe we can rule out suicide, don't you? No wonder they called her the Ice Queen. Det kan She man nog säga. would have been top of my list of suspects if I hadn't seen the attacker myself. And if Hon I står ju i hadn't samma come rum across ju. a couple of murders just like this already. One of the most important men in Europe murdered. And here was I, Nico Collard, alone at the scene of the crime. Should I wait for the cops? Or start my own investigation? Det är klart It was a no-brainer. Det är klart vi ska investigata själva. Så här ser det ut alltså. Move the mouse pointer around the screen to discover areas of interest, which will be indicated by an animating blue circle. When a pointer passes over an object with which you can interact, it will change to an animating bla bla bla. Egentligen det är inte sådär jättemycket. Håller vi för musen någonting som är liksom vi kan klicka på så blir det en blå cirkel typ. Det här kan vi nog visa själva. Det här är bara liksom menyn. Vi kan savea spelet. Kan vi göra egentligen nu. Vi kan bara skriva Fredrik. Ja, så sparar man. Här, ja, väskan kan vi inte göra någonting nu med att det är typ alla items och grejer liksom som vi plockar upp på resans gång läggs i den. Och här är typ ja, som en slags summering av allting som vi kommer att stöta på i storyn. Vilket kan ju vara ganska bra ibland om inte man har spelat på väldigt länge så typ står allting där. Och här så typ puzzle hints till exempel så kan man få hints. Ja precis, man klickar på den och så tar man typ hint 1 och allting sådär. Men vi försöker så gott vi kan helt enkelt. Kan vi inte så kan vi inte helt enkelt. Ska se, egentligen så har vi inte någonting med nästa tid att göra. Pierre Carchon, humble servant of La France. La France. Vad står det på den här då? Eller vad säger hon? The bookcase was filled with obscure first editions. Jag kör ju på en lite mindre ruta nu också så att jag kör inte fullscreen och det är väl mest för enkelhetens skull. Kan vi kolla i det fönstret för det var ju ändå där han kom igenom. A small round piece of glass had been cut out of the pane. This was a professional job. Jag kan kolla på det här hålet först.
I didn't want to cut myself and leave blood on the glass. Nej. Call me old-fashioned, but I like to keep my DNA to myself. Ja, då hade polisen sett det och så hade de misstänkt henne. The killer must have used a ladder to reach Alltså hur vågar hon ställa sig på kanten? Bör ju sägas att jag är höjdrädd också så att... Okej. Alltså egentligen den här snubben eller statyn har ju ingenting med detta att göra så att vi går och undersöker honom. Don't usually go together, but I had an idea that this was no ordinary mime. I'd come across this murderer before and written about him. The costume killer, at least that's what I'd called him. Ja, någonting som ligger. Paperclip. It was one of my hair clips. My favorite, in fact. It must have fallen when I was knocked down. Vi öppnar upp hans Some people hate jacka. searching corpses for clues. Me, I'm okay with it. Reminds me of an old boyfriend. Okej. Carchon had been shot. Okej. In his pocket, I found a ticket stamped Bateau de la Conciergerie. Taking the ticket meant I tampered with the evidence. There was no going back now. Nu har hon tagit på det och då finns det en DNA. I closed his eyes. It was the least I could do for the poor fellow. Det var väldigt snällt. Jag tror inte det finns någonting mer vi kan göra här. Vi går ut. Jag tror vi ska kunna The police could turn prata. up at any minute. Somewhere there were clues to the murder and I needed to find them. Okej, här finns någonting i en lapp. I Det var ingen reckon lapp. that cloth might just turn out to be useful. Oh, Even my skotthål. fingernail Nej, wouldn't jag tror det fit var ett into skotthål. such a small hole. Så nu helt enkelt så har vi ju den här väskan vi kan. Okej. Kan vi använda den här i det hålet? Ja, det kan vi. Aha! Nico, you are just so damn good at this stuff. Oh. Instead of comforting Imelda, I was ransacking her flat. Why? Because there was something going nyfikna. on here, and I had to get answers before the cops arrived. And hey, she'd been rude to me, so she had it coming. Okej. Jag tror jag vet vad den här ska någonstans. Jag tror det kan vara så att det är typ hans arbetsrum eller någonting som It was a vi ska tube till. of acrylic paint. French ultramarine. Hon ringer polisen Just the tror jag. color I was after for my bathroom. I'm sorry, I have to go. Someone is... Okej, inte längre. Young lady, what are you doing? Oh, this paint. It's my favorite color. For God's sake, keep the damn stuff. Okej. Frågan är, ska jag prata med henne först? Eller nja. Vi går och kollar med hans arbetsrum som jag tror ligger här borta. The door was locked. Okej, är det den nyckeln kanske som vi hittade? A modern key on an antique door. It wasn't going to work. Okej. Vänta, då kanske vi måste prata med henne för att typ få en nyckel in till hans arbetsrum. För jag är ganska säker på att det är där hans grejer liksom ligger. Vi snackar med henne, ser vad hon har att säga. Excuse me, madame. Det kanske är ett inside job. Yes? Vet man inte. Just det. Så här kommer det se ut alltid när vi kommer in i en dialog. Så vi har liksom till exempel, vi kan snacka om 3 personer. Men vi kan även visa upp olika föremål vi plockar upp sen. Och det finns vissa stunder i spelet som så här, det kan bli ganska roliga grejer. Ni kommer nog märka det. Vi kommer att testa oss på liksom att prata om allt möjligt. I am so sorry for your loss, madame. No, you're not. You're a journalist. Journalists don't feel sorry. Not true. We shall see. Why did your husband send for me? What did he want to discuss? I have no idea. His business was his business. He never told you anything. No. And frankly, I preferred it that way. Okej. How did your husband know my father? I have no idea. You didn't know him? Thierry Collard?
Pierre knew a lot of people I didn't know, most of them women. Oj. Why would a mime want to kill your husband? Pierre had plenty of enemies. Half the husbands in Paris for a start. This is quite a scoop for you. I suppose you're already inventing the headlines. Just because I am a journalist. Don't patronize me. How dare We're all you? cut from the same cloth. Do you have any moral sense at all? Just det, vi får såna val också. Men vi kör. Yes, that's why I do this job. You do it to see your name in print. As if my editor gets the Snälla. byline, I just do the work. Well, don't expect my sympathy. The police will be here soon, madame. Is there anybody you would like me to contact? Family, friends? No, I have no family. Pierre and I were... He was all I had, really. Not much, was it? Really? The dutiful wife. That was my role. He never talked, never let me in. I know one thing, madame. What? If you want to find out who killed your husband, then you let me do the job, not the police. Why? How do I know I can trust you? Det kan hon inte, men... Your husband invited me here today because he needed me. I think he knew somebody wanted to kill him, and he knew I could help. I doubt it was your database he was after. You're wrong. I was onto his killers already, I am sure of it. Please, you owe it to him. I don't know. All I need is a few more minutes to look around before the police come. You really do have a moral sense, don't you? I trust so few people. And perhaps så börjar Pierre lita really på did think fler that you människor. could help. Of course it wouldn't have stopped him seducing you too. Here, take this. Ja, nu får vi It's nyckeln. the key to the drawing room next to the library at the end of the hall. Drawing It was room. Pierre's room. Ja, I just rarely det. went in there. Det är hans rum. I couldn't. I was too scared of what I might Han var där find. inne och ritade sina teckningar. Thank you. I promise you won't regret this. Okej. Så nu har vi fått nyckeln. Så nu kan vi gå till... Så att jag tror att... Är inte detta typ det andra point and click spelet jag har spelat på min YouTube-kanal? Nej, vänta, tredje. Eftersom jag har spelat 2 stycken Jönssonligan-spel. The door would... Vi ser, vi måste kanske använda oss av nyckeln också. Now we were getting somewhere. Om vi spelar 5:e spelet så kommer ni märka att det är mycket mer modernare i liksom farten och kontroll och allt det där liksom. Det är lite som sagt tidens ja, vad man nu kan säga, att det är lite gammalt detta. Ska vi se vad detta är för någonting. I didn't need the lights on. Jaha, It was light lamporna. enough already. En tavla. The painting showed the Cachons together, Cachon. in love. As the poet said, the past is a different country. Or did I read that in a fortune cookie? Who knows? Vi kan öppna den här. There was the very faintest of clicks. Okej. Uppenbarligen så... Va? Jaha, okej. Behind the picture was a safe. Vänta, vi har ju fått den där nyckeln. Frågan är om man kan använda... Så, eller? Noise. In the safe was some kind of artifact. There were strange symbols on its surface. It looked like the printer's blocks I'd made at art school. If there was one thing I'd learned about symbols, they are always important. But these symbols scratched into stone were impossible to read. I needed to find a way of printing them. At least the stone was round. But what could I use for ink? And what could I print on? Sure, I was stealing, but I knew Imelda didn't know about the artifact, and Carchon was past carrying. Okej. Finns det någonting i soffan This wasn't the time for me to lie on the Gamla sofa mynt doing my Marie Antoinette som man har impression. tappat? Though it is very popular at parties, especially with gay guys. Don't ask me why. Jag tror att det kan vara någonting här, att vi ska rulla den i As bläck. expected, the desk was yet another Någonting. priceless antique. Yawn. The blotter and in tray had clearly been placed with mathematical precision. En My elefant. heart skipped a beat.
It was a carved elephant. But not just any carved elephant. It had been made by my father. I knew for certain because in my apartment I had its exact twin, carved into a box he had made. So Carchon had known my father. They really must have been friends. I decided to take the carved elephant. It clearly meant nothing to Imelda. Vi bara tar elefanten. I didn't need a sheet of blotting paper. Not while it was blank. Okay. I didn't want to take the tray, but I knew that I could use it. Okej, jag tror det kan vara någonting sånt att vi behöver bläck och sen hälla ut det och sen så typ Locked, not surprising really. Kan vi använda oss av nyckel kanske? It didn't work, but I guess it would have been surprising if it had. Ja, det hade det faktiskt gjort det. Som är samma nyckel som vi hade innan. Men det här är ju någonting. Då är ju frågan om inte vi kan hälla ut det från tuben. Så. Så, ja. I'd spread blue paint over the bottom of the tray. It was ruined. I was a very bad girl. But also quite a clever one. Sen tar vi den här. Det är lite som att det börjar komma tillbaka till mig. In the paint until it was completely coated. Okej. An antique tray with paint spread all over it. Not a lot I could do with that. Okej, finns det någonting jag behöver här som jag kan? Den kanske? No. No. Där kan man lite höra att, lyssna på det här igen. No. Helt plötsligt så blev typ ljudkvaliteten mycket sämre. Och jag tror det är typ så här att det här måste vara liksom originalljudklippen som de inte har gjort någonting av. Liksom. Man hör ju ändå att det är lite bättre kvalitet på de vanligare liksom ljudklippen typ. Ska vi se vad vi kan göra. Ska vi göra någonting med elefanten? No. Nej. I didn't need a sheet of blotting paper. Not while it was blank. Okej. Och vi kan inte göra någonting. An antique tray, not a... Nej. Det känns ju som att vi ska typ så här få över den hit eller någonting, men det kan man inte göra. Vi kan inte göra... Jaha, man kunde kombinera de sakerna, va? No. Vänta lite nu. Så. Jag tänkte att det var bara var lite meningslöst och... Jag tänkte att det var meningslöst som vi hade redan där, men det ser ju bättre ut här. It was some kind of coded message. It read subjudice. I may not have learned a lot as a journalist, but that was a term I knew well. It means a legal case that is before the courts. Below it was a sequence of letters that made no sense. I suddenly realized there was a connection between the boat ticket and the coded message. The boat ticket was stamped Bateau de la Conciergerie. The conciergerie on the Ile de la Cité by the river housed the ancient law codes. So, subjudice could in this case mean literally under the law codes, below the conciergerie. I was pretty sure I'd found all I could here. And besides, all this opulence was making me pine for my regular life of poverty. This was a huge story. It was also one heck of a puzzle with a lot of pieces missing. But I was going to crack it. And if I could just remember the name of that fancy prize you get for being an ace journalist, I was definitely going to win it this time. Okej. Frågan är om det är någonting mer vi ska göra här. Jag tror inte vi ska göra någonting mer för att vi har ju typ tagit allting. Så jag tror att vi ska typ snacka med henne och sen så kommer polisen typ och då så ska vi dra härifrån innan vi blir misstänkta kanske.
Did you find anything useful? This carving. Do you know anything about it? It was Pierre's. What does the statue have to do with... Please, I need to know. He was given it by a friend. Something to do with Africa. He never explained any more. No. But I think it was important to him. Always on display. Why? It was carved by my father. Oh, I see. I didn't know. Imelda, I will do everything I can to find the killer. Thank you, my dear. And if the police ask... Don't worry. You were never here. Sub judice was the key. I was going to have to find a way under the conciergerie. I decided to head straight for the quayside on the Ile de la Cité. If there was a way of getting under the conciergerie, it would have to be from there. Okej. Det som är värt att säga, det är att Canchon wasn't the type for messing about. allt det här är faktiskt nytt för Director's Cut. Something that got him killed. För egentligen så ja, hela den här biten som vi har spelat än så länge finns inte i originalet. Utan vad det här kanske. Ja, vi ska inte in dit. Jag tror det kan vara här borta. För jag tänker på den symbolen. För den var ju på den rullen vi plockade fram i skåpet. I tried pushing the fence but it wouldn't move. A strange pair of locks stopped the latches from releasing the gate. Det här är jag nervös för jag tror att det kommer att komma ett pussel nu som jag inte så inte så glad för. Ja, det är det här. Ja, det här kommer ju få mig att se dum ut, men vi ska helt enkelt dra så att den här delen hamnar där borta. Och då kan vi bara liksom dra åt den här kan bara dra så och ja, helt enkelt så. Så jag ska se här, om vi drar så då händer ingenting egentligen, för vi kan inte flytta så mycket mer än så. Den kan vi flytta dit. Vad händer då? Kan vi bara dra den? Ja, vi kan bara dra den åt ett håll. Alltså det går inte ens att få den emellan typ då. Inte för att jag vet vad det skulle hjälpa egentligen. Jag tror... jag kan ha fel, men jag har för mig att jag har sett någonstans, eller läst rättare sagt, typ att det finns ett litet fusk eller någonting på just det här pusslet, men typ så att ta den och sen bara dra den typ, eller någonting. Jag kommer inte ihåg riktigt exakt, men jag får panik av sådana här pussel alltså. Som sagt, tar det alldeles för lång tid med pussel och sånt där så kommer jag att klippa. Nu ska vi se. Nu kanske. Så. Så ja. Sådana där pussel är inte det roligaste jag vet precis. Finns det en till sån här. Ska vi se om vi löser detta då. Eller om jag måste klippa här också. Det tog ändå typ 5 minuter. Så. Ja, ibland får man bara typ testa sig fram också. Helt plötsligt bara ser man lösningen på hela problemet. Ja, det var skönt. För den har jag varit lite nervös för. For a room full of junk, that was one very sophisticated lock system. This place was. Det finns ett problem sen som kommer som är ganska så känt för det här spelet. Det involverar en get bland annat, så att, och det kommer jag inte ens ihåg lösningen på, så att jag hoppas vi löser det. Det ska vara ett av de svåraste pusslarna i point and clicks historia tydligen, så att jag vet inte hur jag lyckades själv, men jag måste ha kollat på guider och grejer. Okej, plocka upp det som ligger här. An old shell case.
I wondered what that was doing there.